Vi börjar med att vi åker till Ulvön. Ulvön, ja, det är då en ö som ligger ute i Höga Kustens skärgård där man då tillverkade surströmming. Surströmming tillverkar man inte längre för att EU bestämde att man måste ha vissa system, vissa kär när man gör det. Men vi går på båten och så tar vi oss till den här härliga skärgårdsön. Och där ska vi nu prata med Ingvar och han berättar lite grann hur resan ska gå vidare. Långt upp i Sverige. Vi har rest många mil. Men vem är det vi pratar med och vem är det vi åker med? Du pratar med Ingvar Persson. Jag är reseledare på Röke Buss. Och det här är Stora Sverige-resan vi är ute på. Så vi kommer att åka ända upp i Lappland och Arvidsjaur. Mm. Om vi tar kort, vilka ställen är vi på? Kommer vi inte vara på? Vi kommer att åka till Örnsköldsvik, Arvidsjaur, Inlandsbanan, åker ner till Östersund, Falun och där har vi då besök på Sorngården och på Carl Larssongården och sen är det Falun och lite andra, Mora, Nusnäs faktiskt också och sen Uppsala och Stockholm gör vi en rundtur innan vi sätter oss på bussen och åker till Skåne. Vi har valt att åka med Röke Buss för att de har ett koncept som vi tycker är bra. De har alltså allt include. Du har middagen på kvällen, du har alla utfärder. Det är ett bra koncept. Ja, vi tycker det därför att där kommer inte till en massa avgifter. Det är om man vill ha någon lunch någon dag eller någon enkel korv eller något sånt som man kan ta på lunchen. Annars så är det halvpension de flesta dagar. Men just idag är det helpension. Och då har vi ätit på Ulvön. Och vi har ätit god lax. Och vi ska fortsätta och vi får säkert en god middag ikväll också. Och sen ska vi upp till Lapparna och ja, det ska bli spännande. Ja, Arvidsjaur är ju ett spännande möte där vi bland annat kommer att få uppleva riktigt samisk by där vi får äta torkat renkött och dricka kaffe över öppen eld och så vidare. Designad av Astrid Hål ifrån skibotten på norsk sida. Och det röda stora fältet står för elden, det gröna för växtligheten, gula solen och det blåa är himmel och vatten. Men sen så ser ni att det finns en cirkel på flaggan och den symboliserar där de färgerna är sol och måne. Symboliserar den historien som säger att samerna är solens söner och döttrar. Ingvar, då står vi här med kokekaffe och renkött. Var är vi nu? Vi är i Botsua, som är ett samiskt center där man berättar om samernas levnadsvillkor och deras historia och lite sådana saker. Så att det här är riktigt mysigt ställe. Hur långt är vi har kört? 30 mil ungefär? Ja, lite mer än 30 mil från Örnsköldsvik. Och sen ska vi vidare till Arvidsjaur. För där ska vi ligga i natt. Och nu tar vi vårt kaffe på tunnbrödmacka. Och ja, ni ska få se hur det ser ut här bland kåtorna och husen. Ja, det vackraste man kunde se. Men den kvällen fanns rovdjur i trakten. Det var järv, det var varg, det var lo. Och med börs
bussan jag började jakten. Rädda renen från röva. Vi ska lämna Arvidsjaur och vi ska åka med Inlandsbanan. Inlandsbanan, ja, den är väldigt lång och det kommer vår tågvärd att berätta för oss en liten stund när vi kommer vidare i körningen här med rälsbussen. Vi åker och vi kommer att stanna till på ett museum som det handlar om Inlandsbanan. Och sen så kommer vi att passera Budnuk, den minsta stationen som finns i Sverige, kanske Europa också. Men tågvärlden, ja, hon gjorde den här resan, hon berättade väldigt mycket runt omkring. Och sen så, ja, sen börjar hon sjunga. Men det kommer vi till, så att vi åker med Inlandsbanan. Och här kommer just stationen. Välkomna ombord på Inlandsbanan som ju sträcker sig nästan 130 mil uppifrån Gällivare och ner till Mora som vi kör och ursprungliga sträckningen ända ner till Kristinehamn. Och det tog ju 30 år ungefär att bygga Inlandsbanan. Men man byggde inte från norr till söder eller söder till norr, utan det var olika bitar som man sen fogade samman. Och sista spiken, som sägs vara av guld, den slogs ner i Kobdalis. Och det gjorde den 26 september 1936. Marken eller himla jorden om du vill. Jorden vi ärvde och lunden den gröna. Vildrosor blåsig för lindblår och kamomill. Låt dem få leva, de är ju så sköna. Låt barnen dansa som änglar kring lönn och all. Leka titt ut mellan blommande grenar. Väl framme i Vilhelmina så väntar vår bussbuss. Den ska ta oss till Östersund. Tågvärlden som sjöng här i filmen, ja, hon, när vi passerade Indalsälven, ja, så var det Evers Taubes Änglamark som hon sjöng. Den komponerar han till just striden om att Änglamark, ja, floden skulle bevaras utan att byggas ut. Så vi låter honom sjunga färdigt.
Kalla den änglamarken eller himla jorden om du vill. Jorden vi ärvde och lunden den gröna. Vildrosor, blåsippor, lindblommor och kamomill. Låt dem få leva, de är ju så sköna. Efter en god natt i Östersund så är vi på väg i genom Hälsingland och vi är på väg till Karl Larssons gård. Vi kör genom här skogarna och runt omkring finns det fantastiska vackra sjöar. Men vi ska fram till Karl Larssons gård och ta en rundvandring där. Och sen ska vi vidare till Falun. Men vi koncentrerar oss på Karl Larssons gård. Väl framme i Karl Larsson-gården, ja, så får vi en guidad rundvandring. Vi delar upp oss i små grupper. Men vi tittar först utomhus, för det är där som man då får filma. Inuti får man inte lov att filma, utan det är bara man får bevara i sitt lilla huvud. Men mycket av hans målningar, ja, de målades just på den här gården. Den här gården, ja, den fick de av Karins far 1888 och heter Lilla Hylt. Nice. Men vi får gå runt och titta och vi ser igen väldigt mycket från hans målningar som då är gjorda då, runt om i trädgården och inuti huset. Så vi tittar utanför och sen så, ja, det är ett härligt ställe. Vädret är mörkt. God morgon. Nu är vi körande i Dalarna. Vi har lämnat Falun och vi ska ta en hel dag runt här. Vi kommer att börja med att vi åker till Sorum och tittar på hans gård där han bodde och hans museum. Och sen ska vi åka vidare och ni ska få lära er hur man tillverkar dalahästar. Ni ser, vädret är fantastiskt. Det har varit med oss hela resan. Och den här resan då som är på 9 dagar så har det varit i princip solsken alla dagar. Men vi kör till Sorum. Vi är framme på Sorumgården och vi ska börja med att vi går in på museet. Här finns mycket bilder av Sorum själv. Och där finns alltså tavlor som han då har gjort. Man ser han också lite senare här på bild när han då rider i Dalarna. Där han då hade den här fantastiska gården. Vi ska sen gå in på gården. Eller gå in på gården kan man säga, för man får inte lov att filma inuti. Men där finns en upplevelse. Där fanns ett kylskåp som kommit från Amerika. Början på 1900-talet, det första i Sverige. Där fanns dammsugare och det var även lokaltelefon. Ett biljardbord som hade fraktats ifrån Paris på en specialgjord vagn. Ja, det fanns på andra våning. Så att visst är det en upplevelse att gå runt och titta på Sorgården. Och ja, det ligger fantastiskt vackert. Ja, det var ett besök på Sorums gård. Fantastiskt hus vi har varit inuti. Man borde inte filma där inne, men man har en härlig upplevelse med sig in. Vi har varit på museet och där har jag tagit lite bilder vad som fanns där. Men nu står jag utanför Anderssons ateljé. Han hade den utanför. Och här inne har han då målat de flesta tavlor som han då sålde och blev väldigt rik på. Och det ser man inne i huset där som är alla möjliga faciliteter från 1900-talet. Så att, ja, Sorumgården, en riktig upplevelse.
Vi är framme i Uppsala och ska då titta på den här fantastiska kyrkan som finns här. Det här är runstenar som fanns under kyrkan när man då grävde fram och skulle bygga den. Men vi tittar runt och vi ska gå in och försöka få fatt och titta på Gustav Vasas grav. Sista dagen, ja, då kör vi till Uppsala och vi ska titta på Uppsala domkyrka. Jag står här inne i kyrkan och detta är alltså Gustav Vasas grav. Där ute på stenen som jag visar sen på bild, där under är kryptan som ligger här under till. Vår resa börjar ta slut och vi ska sluta med att vi far till Stockholm och tar en bussrundtur och se om jag kan få lite bilder från bussen. Men där slutar vår 9 dagars resa i Stora Sverigeresan.